Ja, vi står med Sebastian Larsson utanför spelarhotellet. Solen skiner. Hur känns det idag, Sebastian? Jag är lite trött idag, men såklart så vaknar man upp väldigt glad och lycklig ändå. Hur har ni firat i natt? Nej, bara gänget. Haft trevligt och kunnat njuta av stunden. Och det är inte så ofta man får uppleva just de här speciella stunderna, så att, vi var glada över det. Hur lättad var du igår efter matchen? Nej, glad. Glad och ja, att vi har säkrat den plats vi ville, så att, det var mest glädje. Har ni känt en extra press? Vad sa ni till varandra inför matchen? Ja, det är klart att det har varit en extra press. Det har varit två otroligt viktiga matcher, så att, vi hade som mål att klara av det här och ja, hade den känslan när vi samlades, så det gjorde vi. Mm. Vad är det som gör att Sverige kan lyfta sig så bra just de här två sista matcherna som ni uppenbarligen har gjort? Nej, just tron på det vi skulle göra och den känslan vi hade när vi samlades tror jag var otroligt viktig den här gången.